Hej, jag heter Miriam och jag är 11 år och idag ska jag förklara ett par viktiga begrepp inom modern IT. DevOps är en genial idé om att vuxna som samarbetar med varandra ska jobba snabbare och nå bättre resultat. No shit, Sherlock. Cloud Native är en idé som handlar om att bygga och köra skalbara appar i publika eller privata moln. Container är ett smart sätt att förpacka appar. Man kan lägga nästan vad man vill i en container och flytta runt den nästan vad man vill. Kubernetes är en teknik för att hantera många container. Kubernetes betyder typ kapten på grekiska och alla vet ju att det är kaptenen som bestämmer. Men kapten Kubernetes kan vara lite svår. Han behöver sin besättning för att hålla koll på alla container. Loggning, övervakning och säkerhet. Det är sånt som SUSE och HashiCorp kan hjälpa till med. Buzzwords är ofta ett hittepord på engelska som vuxna brukar använda för att dölja sin inkompetens. Kan ni i studion säga någonting om hur DevOps, Cloud Native, Container och Kubernetes hänger ihop? Men gärna utan buzzwords.